tack för att jag än en gång får vara tillsammans med er vid den här invigningen. Det här är en dag som jag alltid ser fram emot. Därför att det är en ära, tycker jag, att få vara med att inviga just matmässan i vår kära kronobergska huvudstad Växjö. Att få ta del av den här typen av arrangemang där människor som älskar mat träffas tycker jag är någonting alldeles underbart. Ni gör någonting som är, som jag ser det, fantastiskt här. Det är precis så här som jag tycker att visionen om Matlandet Sverige ska fungera. Småföretag jobbar tillsammans för att människor ska få uppleva och smaka på Sverige, smaka på Småland. Här får människor en chans att träffas och prata med matproducenter ifrån hela regionen, från hela vårt område. Som i sin tur, de som är producenter, får chansen att berätta om sina produkter och hur man gör riktig mat. Matlandet, det är den största och faktiskt den enda sammanhållna satsningen på svensk mat som har gjorts någonsin. I Matlandet försöker vi visa alla de fina värden som finns runt omkring den svenska maten, matproduktionen och upplevelser som är kopplat till detta. Något sådant som visionen om Matlandet Sverige har alltså aldrig funnits tidigare. Vad är då målet? Jo, målet är ju att Matlandet ska öka efterfrågan på svensk mat, vilket gynnar bonden, men också alla svenska livsmedelsföretag. Och framförallt så är det ju viktigt att det ökar ju tillgången på högkvalitativ svensk mat för alla oss som är konsumenter, och det är vi ju alla. Alltså, vi har fantastiska möjligheter i och runt vårt land. Vi har god mat, vi har en ren miljö och natur, vi har ett utomordentligt bra och högt nivå på djurskyddet. Vi har ett högt smittskydd i vårt land. Alltså, Sverige ligger med det här, påstår jag rätt upp och ner, oerhört långt fram när det gäller att producera och få fram hållbar mat. Och det är ju någonting som allt fler bland oss efterfrågar. Och här gäller det, tycker jag, att vi fortsätter att ligga i framkant. Både när det gäller att berätta för alla konsumenter, både i vårt land och utomlands, vad det innebär och vad den maten innehåller. Men också att det är viktigt att vi köper den här maten som är hållbart producerad. Till det ska läggas att mat och matproduktion är en basnäring i vårt land, och speciellt då på den svenska landsbygden, som bidrar till riktigt många jobb. Det är jobb i bondeledet, det är jobb i förädlingsföretaget. Det är jobb i och runt omkring turistföretagen som bidrar till den tillväxt som vi vill se i Kronoberg, i Småland och i Sverige som stort. Och i slutändan så är det just Matlandet som är till för oss konsumenter, som alltså vi konsumenter som älskar svensk mat och som vill bidra till att det ska bli lättare att få tag i hållbar, närproducerad mat som kommer från djur som har haft det bra. Matlandet har nu varit igång i några år, ungefär 6 närmare bestämt. Jag upplever att vi har nu gått från att prata om mat och Matlandet till att prata om den utveckling, den potential som faktiskt finns för utveckling. För jag upplever, var helst jag är i Sverige, att det fullkomligt kokar utav aktiviteter runt omkring Matlandet Sverige. Det är många människor som är engagerade och många som lägger ner inte bara timmar utan också svett på att skapa Matlandet. Och det är verkligen inte ett jobb som jag på något sätt har gjort på egen hand. De verkliga hjältarna i det här sammanhanget tycker jag är alla duktiga matproducenter. Men också konsumenter och andra eldsjälar som finns runt omkring i alla delar av vårt land. För här tycker jag, runt den här visionen, har producenter och konsumenter hjälps åt.
Det finns ett engagemang och driv runt maten idag som jag aldrig har sett tidigare. Det är ju alla efterfrågan efter hållbart producerad mat som är schysst mot djuren och som har gjort att vi har alla de gårdsmejerier till exempel som vi har idag, alla schaktorier som vi har idag och alla butiker som har kunnat startas runt omkring i alla delar av vårt land. Mycket har hänt alltså i och runt matlandet Sverige. Och vi har nått långt, men vi har också mycket kvar att arbeta vidare med. Och vi ska inte blunda för de orosmoln som finns på himlen. Vi ska inte försöka titta på lösningar och söka några lätta vägar ur de här problemen och orosmolnen som kan finnas. Men vi ska försöka tillsammans, tycker jag, finna vägar ur de här problemställningarna som kan vara och de orosmoln som är. Vi måste också fortsätta, tycker jag, att utveckla de svenska mervärdena. Prata om kvalitet, det hållbara brukandet och vår hänsyn till djurens väl och ve. Men vi måste också lära oss att kommunicera de här mervärdena som vi har på och kring den svenska maten. Berätta varför produkterna som saluförs håller hög kvalitet. Och vad det innebär för djur, natur och smak till exempel. Och alla som är konsumenter måste fortsätta att enträget fråga efter alla de här fina värdena. Fråga handlar om man inte kan ta in den lokala maten på butikshyllorna. Och hör efter den gången man är på en restaurang varifrån fläsknoisetten på tallriken som man kanske har på tallriken kommer ifrån. Det är ju på ställen som Mat 2014 som matlandet växer och frodas. Det är här som människor får chansen att träffa en livslevande bonde och höra hur det går till på hennes gård. Det är här som vi får chansen att träffa någon som kan lära oss skillnaden mellan riktigt bra svenska tomater och dussinproducerade importtomater. Det är ju här som vi på hur råvarorna ska förvaras, tillagas och ätas för att vi ska få ut så mycket utav den smak som vi vill ha ut utav produkterna som det bara är möjligt. Hörrni, alla ni som är här idag, ta chansen. Prata med alla producenter som finns här. Prata om deras produkter. Hör med dem hur de ska användas. Hör med dem hur de ska tillagas och hur de ska förvaras för att få den här fantastiska matupplevelsen som vi ju alla vill ha både nu och då. Jag hoppas att ni och alla andra som kommer till att besöka de här dagarna får fina dagar i hjärtat utav matlandet Sverige. Och härmed så förklarar jag Mat 2014 för invigt. Bra, jag tycker det är värt en applåd.